Men de kan man inte få längre. Jag har inte fått den. Jag har fått den. Och jag blir jätteför den. Verkligen det. Jag vill ta huvudlägg som helst. Alltså man kan fly. Där får jag inte bli. Så här ser den ut. Kommentera gärna medan för om du var. Det ska vara så roligt. Idag tänkte jag göra en video där jag ska sköta om min första. Vill ni vara med på en sån video eller inte? Om ni vill det så kan ni gärna likea den här videon om ni tycker om den sen i slutet. Jag tittar många du har. Okej. Okay. Hon har 5 skräckitägg. Ja, men har jag någon gång sagt det är en mitt favoritpet som jag har, det är en Robin. Skojar du? Nej. Hennes första pet var en Robin också. Men jag tycker... Okej, jag tycker Unicorns är mitt favoritpet. Jag gillar Kärdögon och Frostögon. De är coola. Okej, okej. När jag la jag ut min senast eller min video av senast. Det är 2 veckor sedan, det var en vecka sedan. Det var det närma sig 2 veckor sedan. Oj, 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 jag kommer lägga ut när. Och sen kan vi gå in i VIP. Vänds min mobil. Ska vi redan gå in i VIP? Okej. Okay. Då får du gå in, för jag har inte VIP. Köp det då. Okej. Okay. Oj, vi ska ha stuts i huvudet för varann. Jättekonstigt. Ljudet var väldigt högt. Okej, alltså jag har bara spelat in 4 minuter. Jag tänkte se att videon skulle vara slut nu. Alltså då skulle typ denna vara den kortaste videon jag har gjort det hela. Inte den kortaste då. För att sångerna var ju rätt korta. Ja. Men jag trodde jag hade spelat in mycket kortare, men jag har gjort det i 4 minuter. Och eller jag menar 5. För att det
i typ 5 typ. Nu är det nu. Det är inne i, alltså jag ska inte avslöja nu, men ni som vill titta, och det finns i VIP, då jag kan döpa den här videon, titta på nära om ni vill se vad som finns i VIP eller något. Ja, och eller i beskrivningar kan han skriva titta inte på den här videon, titta på den här videon om du vill se, om du inte har VIP och vill se vad som finns. Om du inte vill så behöver du inte titta på den här videon. Stäng av skärmen och gå och gör något annat. Eller så kan du fortsätta göra något annat men inte titta på den här videon. Ni får ju titta på den om ni då stänger av det jag visade då. Ni får ju titta på hela om ni vill. Det skulle vara jättekul. Absolut. Alltså, ska jag säga. Man kan ta gratis saker där. Så det är hur bra som helst, eller hur? Då behöver man inte gå till affären där. Som finns i Adopt Me. Okej, vad är det du ska jag säger till Ami då? Vad är det hon ska skriva? Aha, jag ser du. Please trade Frost Dragon. Nej. Vad du har redan en unicorn. Men alltså jag gav ju min unicorn innan till Lammy. Fast jag har hon har tillbaka den för att hon. Varför har du gett tillbaka den? Jag vill inte ha en, jag vill ha en. Jag vill inte ha två, jag vill ha en. Alltså det är inte bättre att ha två. Då betyder det att man är lite. Men alltså det är ju också bra att man, när man inte har så mycket pengar. Varför skriver du? Men det är också bra att man inte har så mycket pengar. För då behöver man inte ta hand om dem. Nu är det hon som skriver på min mobil. Eller söker. Söker jag på din mobil? Söker jag på din mobil? I PC så gör du väl det? Aha. Vad är det du ska göra? Vänta, jag måste bara vända det så. Haha. Det var, haha. Okej, men alltså. Jag vet att nu, den kanske var lite för kort. Men nu ska videon slut, tror jag. Eller vad tycker du? Som ligger där nere. Men vad tycker du? Ami? Ami? Ja? Vad tycker du om att videon ska vara slut? Jag tycker inte det är bra. Okej, det är inte bra. Så att då får den vara lite längre då. Fast jag har spelat in i 8 minuter nu. Det är väl lite personer här. Jag ska se vad jag skulle kunna få. Alltså, jag gillar hästar. Eller jag såg en häst förut. Såg du också den där hästen förut, Ami? Som gick. Varför gjorde du? Ja, gjorde du det? Gör du nej eller gör du ja? Men du, nej. Du var ju med när hästen kom. Men du, ja. Okej, det var jag. Okej, hon såg den inte visst. Säger hon. Alltså min frostran går inte efter. Jo, nu. Glassar är ju kalla.
Och därför ska min frosta få en glass. Och den borde väl också vara kall. När man rider och flyger på sig, borde det inte. Man blir lite kall. Fatt. Nu hör jag frost. Det betyder frost. Alltså frost. Det vet man. Alltså. Och, ni som vet vad frost är, ni vet ju vad det är. Frostdrak alltså. Men vet du hur långt så. Okej. Nu får den här videon vara slut. Och då får ni ha det så bra tills vi ses i nästa video. Och jag måste ju då stänga av videon. Ja. Och jag gör det på 1, 2, 3.